Då har vi börjat skrapa på millennielotten. 3 stycken har alltså redan blivit miljonärer och fler ska det bli. 28 stycken till chanser finns det. 31 stycken som blir miljonärer alltså varje dag i december. Tänk om någon av dessa årtalen liksom inte redan är såld så att säga, så att den ligger hos någon liten tobakist, hos någon liten återförsäljare i någon liten affär någonstans. Det ligger där miljoner nu, så kan det ju faktiskt vara. Vi ska dra någon av er som får chans på lite lotter. Vi tar den här killen eller tjejen, Mård Pettersson ifrån Katrineholm. Där skickar vi ut 10 sådana här millennielotter till, bara för att du ska ha chansen. När vi har skrapat alla de här 31 och fått de här 31 miljonärerna så vänder vi på lotten. För då kommer en höjdare, då är det nyårsafton, det är guldbingo och det är diamantbingo. Där en av oss har chans att vinna 31 miljoner. Och det kan vara du, där jag drar nu. Rätt in i smeten här hamnar vi och tar ut en Susanne Åberg. Också hon är från Katrineholm faktiskt. Katrineholm har flytt. Hon har chansen, hon får 10 sådana här lotter. Chans på 31 miljoner. 100 bilar ska ut den kvällen. Och en ska få åka rätt upp i rymden. Med rymdraket. Det kan bli du. Kan bli du som har. Den tar vi. För den fick jag först. Sven Pettersson från Kristianstad. Jag tror det var Katrineholm igen. Så ni tittar på oss imorgon i Bingolotto. Då skrapar vi ytterligare en liten nuffra. Pontus Lindqvist där sjunger julsånger. Och Lasse Stefan står för dansen. Hej!